God dag, Vag. Ja, det var ett av mina enklare nummer. Jag skulle vilja höra... Du heter ju ändå Stig Wig. Kan du komma fram här? Är det inte svårt att gå omkring med ett sånt namn? Är det inte många människor som missuppfattar och tror att du heter någonting annat? Ja, egentligen heter jag på TV Arne Larsson. Arne? Är det brorsa till Bosse? Nej, men till Skoglund. Alltså, Arne Skoglund. Ja, jag tänkte nämligen på den här Bert Smärt, känner du honom? Nej, men Bert Schärt. Alltså Bert Schärt. Är han här ikväll? Vet du det? Nå, hur som helst. Dag Vag är en sång- och musik- och textgrupp som har opererat i Sverige sedan 1977. Det började med att vi fick ett tips här från publiken hur vi skulle uppträda. Ja. jag bara. Nej, det var nog jag. Det var nog jag. Hör du, jag skulle vilja höra lite grann. Är det du som skriver texterna? Är du en sån där dominerande typ som bestämmer allting? Ja. Var det du som sa någonting? Nej. Jag råkar veta att du heter Bumpa-Berra. Har du ett körkort som det står Bumpa-Berra på? Ja. Otroligt. Hej och välkommen hit. Tack. Jag tror att man kan få några vettiga ord i det i alla fall. Dag Vag är alltså en grupp som har opererat sedan 1977 i Sverige. Och texterna skrivs ofta av Stig Wig i samarbete med... Med mig. Med mig. Och det handlar om olika ämnen i livet, till exempel kärlek, politik, inkomst, utkomst. Ja, ja. Ja, just det. Och jag tycker det är intressant det här med orgel. Ni har alltså med en gammal kyrkorgel som ni då släpar från plats till plats. Eller är det olika kyrkorglar på olika ställen? Nej, det är samma orgel. Alltså, vad skulle den kunna berätta om du kunde tala? Oj, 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 hur mycket. Ja, det, jag tycker det går ganska bra det här. Det är fint med folk som har valt musiken just för att slippa snacka. Det är så. Ja. Dag Vag är alltså en grupp som har opererat i Sverige sedan 1977. Och de består av text och musik. Och båda delarna är ofta skrivna av Stig Wig. Men då har vi dig här igen. Kan du komma fram lite grann här? Ja. Ja, just det, nu är någon som svarar igen. Aldrig varit med om något liknande. Har du varit med om något liknande? Det här är första gången som jag är på måndagsvagsbörsen. Jag förstår. Känner du till det här uttrycket? Han kom som en dag. Och for som en spindel. Ja, just det. Känner du till det? Precis. Ja, Dag Vag, jag kanske ska berätta lite fakta. Dag Vag är alltså en sång- och musik- och textgrupp som har opererat i Sverige sedan 1977. Och har givit ut en del skivor för att på det sättet konservera sina budskap, eller hur? Precis. En LP, ni tror mig inte om jag berättar vad den hette. Dag Vag. Eller hur? Nej. Nej. Och så, nej, just det. Och sen var det en som hette... Palsternacka, det är sant. Det är sant, ja. Och sen var det en som hette, den tredje har inte kommit ut än. Nej. Jag förstår. Ja, jag kanske ska ta lite fakta. Dag Vag är en musikgrupp som har jobbat tillsammans sedan 1977. Och